Då ska jag visa hur man kan göra en badbomb. Och till det behöver man cirka 180 gram bikarbonat som man häller i en skål. Man behöver ungefär 120 gram citronsyra som man också häller i skålen. Blandar det med hjälp av en matsked. Sen behöver man olja. Jag använder olivolja, men det kan vara någon annan slags matolja går också bra. Ungefär en halv deciliter. Blandar man i här, ska tillverka en smet. Hjälpa till med händerna. Här får man fylla på med olja tills man tycker att det känns som att man kan forma smeten till bollar. Sen ska bollen ligga i några dagar och torka så att den blir hård. Och sen när den har blivit det så kan man stoppa ner den i vatten och se vad som händer.